Men nu finns det ju hästar, så är det tur. Du, Erik Saade då? Vad tycker du om honom? Bra. Han är bra. Ja. Det är tur för han kommer snart. Men om du skulle få välja mellan Erik Saade och en häst då? Då blir det honom. Då blir det Erik Saade. Sådär! Där har vi hittat ett till favoritdjur då, om man får säga så. Nu ska vi gå ner och kolla på Erik. So put your hearts in the air, put your hearts in the, put your hearts in the air, put your hearts in the, put your hearts in the air, put your hearts in the, put your hearts in the air. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Och grattis Victoria. Du är lika sjukt snygg som vanligt. Tack. Tusen tack.